Peppy Pals. Peppy Pals. Gabby får en bula. En varm sommardag är kaninen Gabby ute i sitt morotsland. Mitt i morotslandet har Gabby sparat den morot som är allra störst och finast. Idag är det äntligen dags att äta den. Gabby går förväntansfullt fram till moroten och försöker dra upp den. Men det är inte så enkelt. De finaste morötterna är alltid svårast att dra upp, säger Gabby och stampar argt i marken. Gabby försöker dra upp moroten på olika sätt och från olika håll. Men ingenting fungerar. Kom igen nu, dumma morot, utbrister Gabby ilsket och tar i med all sin kraft. Det blir visst ingen morot för mig idag, suckar Gabby uppgivet. Gabby är besviken efter att ha sett fram emot att äta moroten. Dessutom är Gabby hungrig och trött efter att ha tagit i så mycket. Hunden Reggie är ute på en av sina promenader och ser hur Gabby kämpar med moroten. Vill du att jag hjälper dig? Frågar Reggie. Det går inte. Jag har försökt flera gånger, viskar Gabby tyst. Vi får väl se, säger Reggie självsäkert och tar tag i moroten med tänderna. Reggie tar i och försöker dra med all sin kraft. Plötsligt flyger moroten upp i marken och inte bara det. Den flyger högt upp i luften och snurrar flera varv. Oj! Utbrister Reggie överraskat. Då inser Reggie att moroten är på väg och landar rakt ner på Gabbys huvud. Akta! Ropar Reggie. Men moroten träffar ändå Gabby mitt på huvudet. Gabby är inte alls beredd. Aj! Det gör ont, skriker Gabby högt och börjar gråta. Det här var verkligen inte vad Reggie hade tänkt sig. Åh nej, förlåt. Det var inte meningen. Hur gick det, undrar Reggie. Gabby svarar inte, utan fortsätter att gråta. Moroten hade landat en bit bort. Ser du? Här är din fina morot, säger Reggie och försöker muntra upp Gabby. Gabby gråter fortfarande och har fått en stor röd bula på huvudet. Jag vill inte ha den där dumma moroten, gnäller Gabby bittert. Reggie hämtar moroten och lägger den försiktigt framför Gabby. Titta så fin den är, fortsätter Reggie uppmuntrande. Reggie försöker trösta genom att slicka Gabby i ansiktet. Reggies omtanke gör inte allt bättre på en gång, men Gabby känner sig lite gladare. Gabby plockar upp moroten och är redo att glufsa i sig. Med så snabba tugg som bara en kanin kan göra försvinner moroten på några sekunder. Plötsligt rapar Gabby högt. Oj, förlåt, säger Gabby och vännerna brister ut i skratt. Den röda bulan syns knappt längre. Man behöver faktiskt inte klara allting själv, tänker Gabby, som är nöjd över att ändå ha försökt. Det var bra att Reggie erbjöd sin hjälp, då Gabby tycker att det kan vara svårt att be om hjälp ibland. Vad tycker du är svårt att göra? Varför? Frågor att prata om. Gabby stampade med benet när hen blev arg. Hur gör du när du är arg? Hur kan du förstå när någon av dina kompisar är arga? Hur ser du det? Hur kan du förstå när vuxna blir arga?
Vad tror du gör vuxna arga? Reggie hjälpte Gabby att dra upp moroten. Vad gör du när du hjälper någon kompis? Hur känns det när någon kompis hjälper dig? Hur tycker du att det känns att be om hjälp? Gabby fick en bula och blev ledsen. Vad tror du att Reggie kände då? Hur känner du dig då du har försökt att hjälpa till och det blir fel? Berätta hur du gör när du tröstar en kompis. Vad tror du att Gabby och Reggie lärde sig efter denna händelse? Vad kan Gabby göra annorlunda nästa gång hen behöver hjälp?